Station Burlöv. Nästa Burlöv. Stationen Burlöv ligger på den allra sydligaste delen av Södra stambanan mellan Malmö och Lund som öppnade redan år 1856. Men stationen Burlöv, där den ligger idag, öppnade faktiskt så pass sent som 1983. Och med det så skulle man kunna tro att historiebiten idag skulle vara väldigt kort. Men själva historien om stationen i Burlöv börjar bara en aning längre söderut. 2 busshållplatser bort på linje 130 in mot Malmö. Historien börjar alltså istället här i närheten av busshållplatsen Arlöv Sockerbitstorget bakom biblioteket i Burlöv. Här ligger Arlövs sockerbruk, eller snarare före detta sockerbruk. Det lades ner för snart 3 år sedan och det är den byggnaden som ni ser här bakom mig. Och sockerbruket är nog den främsta anledningen till att det från början ens hamnade en station här. Men ja, Oskar i redigeringen får berätta mer om detta. Så take it away. Tack så mycket. Och ja, 1870 så börjar vår historia. För då invigdes Malmö Sockerbruks aktiebolag invid den då ganska nya Södra stambanan. Då fanns här ingen station, men fabriken, som gärna ville ha sina transporter på järnväg, bekostade själv en station här för att fabriken skulle kunna få ett stickspår för godstransporter. Och den 11 oktober 1871 öppnade Arlöv station, och trots att stationen var betald för av sockerbruket så kunde även allmänheten nyttja stationen. 1886 tillkom järnvägen mot Kävlinge och Billesholm som delade spår med Södra stambanan in till Malmö C, och denna gjorde Arlöv till en grenstation. 1896 kom dubbelspår härifrån Arlöv ner till Malmö C, och 4 år senare, alltså år 1900, förlängdes dubbelspåret till Lund. 1901 överlämnades stationen från sockerbruket till SJ som en gåva, och SJ fick ansvar för underhållet och bemanningen av stationen. Men det ledde inte till att fler tåg stannade här. Stationen i Arlöv var alltid en av de mindre mellan Malmö och Lund, och stationen betjänades mestadels av lokaltåg mellan Hässleholm och Trelleborg och mellan Malmö och Ängelholm. Ganska snabbt uppstod klagomål om plankorsningen som fanns i anslutning till stationen. Då det här redan då var en tätt trafikerad sträcka fälldes bommarna i snitt 64 gånger om dagen redan år 1900. I och för sig så byggdes en bro för fotgängare ganska snart, men biltrafiken fick vänta ända till 1970 på en planskild korsning då bommarna fälldes i snitt 200 gånger varje dag, vilket om man räknar tågen gick från 5 på morgonen till 1 på natten så fälldes bommarna bara 6:e minut. Elektrifiering nådde hit 1933 när södra delen av Södra stambanan elektrifierades, och 1934 var hela stambanan elektrifierad. 1983 lades stationen i Arlöv ner och ersattes av dagens station Burlöv, belägen 1 kilometer nordöst om den gamla stationen, och namnet ändrades och stationen får numera sitt namn av kommunen den är belägen i och inte orten Burlöv som faktiskt ligger 2 kilometer härifrån. När pågatågen började köra i januari 1983 så var Burlöv en av de första stationerna som tågen stannade vid, och med i snitt 3 tåg varje timme till Malmö och Lund så hade stationen ganska många avgångar, vilket tyvärr minskades till 2 per timme i december 2015 då pågatågen började gå till Trelleborg och det inte fanns plats på spåren. Och sträckan mellan Malmö och Lund var ju en av Sveriges tätast trafikerade sträckor trots att den endast hade 2 spår. Detta löstes mellan åren 2017 och 2023 när sträckan mellan Arlöv och Klostergården i södra Lund byggdes ut i 4 spår. Och jag har faktiskt några videoklipp tagna under byggtiden, och ni får ursäkta mig för den dåliga kvaliteten på videoklippen. Jag var helt enkelt inte lika bra på att göra film då som jag är idag. Med 4-spåret så fick Burlöv en helt ombyggd station, och det är den som används idag. Dagens station har mycket större dimensioner än båda sina föregångare. Medan stationen från 1983 endast hade 2 sidoplattformar så har dagens station 2 stycken 12 meter breda och 330 meter långa bittplattformar med tak, väntkurar och bänkar. För att ta sig till dessa perronger så finns en gångtunnel med trappor och hissar upp till perrongerna.
I denna gångtunnel finner man också avgångstavlor och biljettautomater och 2 stycken skylights som man också kan se på perrongen som 2 små kupoler. På stationens östra sida finns en busshållplats, dels för linje 130 mellan Malmö och Lund, men också linje 172 till Genarp. Dock så är inte allt färdigt här omkring och därför är hållplatsen för linje 130 mot Malmö en ganska tillfällig lösning. Och samma gäller för cykelställ och parkering. Och för stunden är närmaste parkering Burlöf Centers parkering, men jag är osäker på om man ens får stå där om man ska med tåget. Och det var helt enkelt det om Burlöv. Så vi ses i nästa avsnitt som då kommer att handla om Båstad istället, som också blir sista stationen på bokstaven B innan vi hoppar vidare till nästa. Så vi ses då. Hej då!